En sån sak som att en person inte lyckas stänga en grind ordentligt. Det är det vi ska prata om idag. Små sprickor som skapar verklighet. Men innan vi gör det, ta och prenumerera, tryck på knappen här nere så missar du inte ett enda avsnitt. Nu kör vi! Man kan säga att det är de betydelsefulla detaljerna som bygger storyn. Men man kan också säga att det är de betydelselösa detaljerna som ger storyn dess legitimitet som gör att storyn känns verklig på riktigt. Och vad menar jag med de betydelselösa detaljerna? Ja, men de där som egentligen inte betyder någonting för storyn. Som att någon sitter och äter eller någon går på toa eller någon sover lite dåligt. Detaljer som bara kan dyka upp på vägen, kan göra så otroligt mycket för en story. Och göra, göra liksom att allting känns på riktigt. Som till exempel, ja, hon ska bjuda på potatis men en potatis ramlar ner på golvet och hon sparkar in den under diskbänken. Återkommer aldrig i storyn så småningom. Men bara den där lilla grejen gör att ja, men det där verkar vara verkligt. Ja, men varför skulle författaren ta med det annars? En sån sak som Bovideberg till exempel var eh, expert på. Och om det var en person som inte lyckades stänga en grind ordentligt då var det den versionen, det klippet, den tagningen som man tog med i filmen. Det skapar lite verklighetskänsla. Om den där personen inte stängde grinden där så då måste det ju vara på riktigt. Så brukar jag också göra ibland. Förstår du vart jag vill? Om ni inte gör det så ska du få en övning. För in till synes meningslösa detaljer som gör att scenen här nere blir verkligare. Jag satte mig i bilen, startade den, körde iväg, kom till jobbet, åt lunch, åkte hem. Som ni förstår är det de här detaljerna som verkar betydelselösa som är viktiga för att skapa verklighetskänsla. Man skulle kunna säga att där det går lite fel där, alltså, där, där det blir sprickor i vardagen. Till exempel, du ska tapetsera och hela lägenheten blir jättefin men just ett litet hörn där, där räckte inte tapeten till. Om du lägger in det i en roman så kommer vi aldrig glömma det rummet. Eller, han sitter och läser en receptbok och på sidan 47 så är halva sidan utriven. Också en sak som skulle få mig som läsare att tänka... Vad tusan, det där måste ju vara en verklig bok. Varför skulle det annars finnas en utriven sida? Då är det Dags för övning två. Jag har skrivit tre meningar i det här och din uppgift det blir att lägga in en liten spricka, Någonting som är lite fel i den här bilden. för in ett fel, en spricka i dessa bilder. Hon krattar i trädgården. Han solar på stranden. De spelar Monopol. Det här med sprickor, fel, asymmetri kan vi kalla det för. Det kan man ju använda i dialog också. Verklig dialog utanför romanen är hur asymmetrisk som helst. Spela in en konversation med familjen eller kompisarna så får du höra. Om du skriver ut det... Så en utomstående skulle inte förstå någonting. Och Därför kan du använda det här med asymmetri i dialog när du skriver dialog. väldigt effektivt om en person helt plötsligt helt glömmer bort vad hon ska säga. till exempel. Ja, jag skulle vilja ha hjälp med den här tvn. Ja, jag kan hjälpa dig. Vänta nu... Nu glömde jag bort vad jag skulle säga, det står helt still här. Eller att en person till exempel blir upptagen av någonting som händer i miljön och därför inte svarar på tilltal. Eller att en person refererar till något som ett samtalsämne som sades för fem minuter sedan, kanske innan läsaren kom in i dialogen. Ja, alla såna här småsaker gör dialogen mycket mer verklig. Sprickan skapar verklighet. Ja, det var allt för det här klippet. Lycka till med romanen nu. Kom ihåg, skriv varje dag.